för vi ser av bilden att hon är i selen ikväll i alla fall. Ja, verkligen. Men inget fel på piggheten. Hon har sett fantastiskt fin ut, i synnerhet i de tre senaste starterna. Ja, visst har gjort det. Och sen även om hon är taggad så ser man ju på Herr Kindströms händer, kroppsspråk, att det är ändå bra pigghet. Absolut inte för mycket. Och kul fight att vänta, kanske i första hand med nummer 6, Ivanka Amok, tillsammans med Magnus Ljuset. Ja, hoppas att hon håller sig lugn, ganska pigg inför. Då är vi iväg, inledning nummer 1, Prima Donna Time, som tar hand om täten, före 3, Carity, längre ut 5, Sintren, 6, Ivanka Amok, återfinns som femte. 12, Felicia Sett, näst sist i bild, och 3, Carity, med Robert Berg, testar med rejält förledning. Ja, han gjorde en rejäl provstart inför och nu är det mycket, mycket fart i hovarna och det här kostar. Prima Donna Time med väldigt gott facit från tälten har svarat ut nummer 3, Carity. Robert Berg plockar upp sin näst. Tilltäppt i positionen av rygg på ledaren, för där återfinns 2, Swept Wing. 3 på innen nummer 5, Sintra. 08 och 8 och 6, Ivanka Amok, som 2 i andra spår. 3 från slutet, där hittar vi 12, Felicia Sett. 3 ytter för 4, Loaded Leila. 4 ytter för 10, Carry Cash. Sedan är 50 ytter, nummer 11, Orlando. Sedan alltså 12, Felicia Sett. 6 ytter. Ja, men det här är en spårtrappa och Primadonna Tile har ju tjänat minst i fältet där av spåret. Det kostar att försvara ledningen och det handlar om lång distans. Det kan bli tufft att stå hem. Primadonna Tile, som har vunnit 3 av sina 4 senaste starter, alla från ledning upp till passeringen. Första 1000, här kommer Ivanka Amok, här kommer Magnus Ljuse. Byter ut andra ytter, samtidigt som 12 Felicia Sett är på gång ut i tredje spår. Ivanka Amok byter ut andra ytter mot täten. Första varvet efter 13.07, Ivanka Amok nu i täten. 12 Felicia Sett når strax positionen som heter i andra spår, snett ytter av ledaren. Nu har vi en fight som kommer att bli sevärd. Ja, bara Ivanka Amok inte tar fighter på egen hand. Det kändes att hon laddade iväg lite för mycket när man körde fram. Ja, vi minns starten senast där hon var så vansinnigt pigg. Lite av de tendenserna. Magnus Ljuset försöker få ner Iven 1500 meter efter kilometertiden igen, 13,3. 12 Felicia Sett passar på att testa för täten och får faktiskt ta över. Ja, vi förstår ju varför Magnus Ljuset kände i sin häst att hon blev pigg. Och det är ett varv kvar, då blir det tufft av Felicia Sett utvändigt. Felicia Sett, mer lagom laddad i täten, snart bara 800 meter till mål, ger sig ut på sista bort långsidan. Så fantastiskt fin i starterna på slutet, är i ledning före 6 Ivanka och 3 Carity, som återfinns som etta i andra spår. Försök nu från 4, Logan Leyland, det är bakom 10 Carry Cash, 11 Orlando, även nummer 7 IS Elisabeth, 2000 meter efter 1.13,7. Och Kihlström och Felicia Sett öser på. Ja, han ser ut som en vinnare och det är framförallt på Lisa sätt. Ger sig in i slutkurvan, längden före 4, Loaded Leila, rygg på ledaren nummer 6, Ivanka Amok. Så plockar Kihlström upp 12, Felicia Sett genom den sista kurvan, gör den redo för upploppsrakan. På gång i tredje spår 10, Carry Cash där bakom 11, Orlando, även nummer 7, IS Elisabeth. In på upploppet, det är ledning för 12, Felicia Sett där bakom finns 6, Ivanka Amok, så nu får fritt framför Magnus Ljuse. Där upp jakten på 12, Felicia Sett som man för 6, Ivanka Amok försöker, men det är alltid en läpp fram till 12 Felicia Sett. Kihlström har precis allt under kontroll. Ja, och 50 raka kom nu. Hon har bytt ett staket, vi förstår varför. Hon vann lekande lätt, det var kraftigt sparat. Och det var nog tur för Magnus och Ljuset att han gjorde draget och släppa ledningen med 6 i Vankamok. Kanske hade han nog inte varit 2. Alltså, många kan ju ha åsikter om det och säga, men varför svarar han inte för då? Han är ju jämt favoriten. Men det är väl konstigt att ha så, det kan man tycka, men om man har det senaste loppet på den här timmen, då har hon varit alldeles för pigg i leden och galopperade som slagen efter liksom har tokrusat där framme. Nu förstår man ju att Magnus Ljuset i det här läget tänker att, nej, inte en gång till. Nu kommer en jättestark och bra häst. Jag släpper och så får jag chansen till slut. Och det, han får ju det. Jag tror att det var helt rätt kört. Sen kan man ju kanske säga att det ser lite konstigare ut än vad det är. Utvecklingen. Ja, men alltså, han har andras favoriten och sitter i ledningen. Och favoriten som har fått gå väldigt drygt ut i spåren kommer fram utanpå. Och skulle, ja, kanske må ännu sämre om hon gå utvändigt utan rygg hela sista varvet. Men det skulle ju vara på bekostnad av att sänka den egna hästen, tror jag.
Felicia Sett dundrade mot en ny seger i händerna på Örjan Kihlström. Daniel Redén har en mycket god form på sina hästar som det verkar idag. Ja, det är inget fel på den inte. Och det bästa han sparat. Ja, här kommer ju Magnus ska fråga honom lite kort. Medan vi ändå har honom här. Jag ska bara lämna över en vacka bok först. Här. Det är väl lika bra, tänker jag, Micke. Ja, men gör det. Får vi höra om han tänkte som vi. Jag vill bara... Hur gick dina tankar när Örjan kom upp utvändigt? Ja, Micke spekulerade att det hade lite med förra loppet att göra. Ja, men jag sa att hon vill ju bryta lite utåt i banan också. Ja. Så det är lite svårt att köra när på innerspår. Det jag menar till slut att jag ska kunna flytta ut henne. Kan du för de som inte kör häst försöka beskriva? Hon lägger huvudet till vänster och så vill hon liksom utifrån innerspåret, banmarkeringarna lite. Då får man sitta och hålla emot henne och då tappar de lite fart. Om jag sitter i rygg då på början då får jag fart för att jag går utåt om man säger så. Aha, då kan du liksom som en slangbälla. Ja, liksom, okay. Då flyter det för henne. Så är det loppet är kört, tror du att resultatet hade blivit något annorlunda om du hade kört i ledningen? Nej, jag tror det blir svårt att slaga i Orient då. Tack. Ja. Säg Micke. Ja, jag tror att det hade...